tar emot serieledarna Färjestad i den 11:e omgången av SHL och tyvärr så gör man det med lite skador på listan som ställer till det för Sundblad lite grann. Dane Todd klev ju av senast med en axelskada borta 4 veckor ungefär. Och tyvärr då så är Libor Hudacek också borta den här matchen, också med axelkänningar. Så att där kommer Kalle Olsson kliva in, och jag är inte riktigt överens med Sundblad på den punkten och tycker kanske att Franzén borde vara det naturliga valet för just den positionen med en mer producerande spelare i den formationen. Men som sagt var det inte jag som är tränare utan det är han som tar ut truppen. Fjärde kedjan kommer då bestå av Almas, Domäki och Glenn. Ja. Otroligt spännande match att se fram emot mot seriens kanske 2 formstarkaste lag klockan 18:00 i Bern Arena.